Välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det dags, vi ska nämligen prata om Kaja Cosmetics adventskalender 2022. Kaja Cosmetics adventskalender 2021 är min mest visade video på min YouTube-kanal till today liksom. Och det var mycket snackis förra året, det var inte asskön stämning. Hoppas att årets adventskalender från Kaja Cosmetics är lite skönare stämning. Så var det färdigt med det tycker jag. Jag har köpt en sån här till mig. Jag har också köpt en sån här till er. Så en av er kommer få chansen att vinna en Kaja Cosmetics adventskalender 2022. Jag hoppas verkligen att ni kommer tycka bättre om den här än vad ni tyckte förra året. Och så tycker jag att vi hoppar in helt enkelt i Kaja Cosmetics adventskalender. Den kommer i en liten låda. Och jag gissar, jag har inte sett ett jävla dritt, men jag gissar att det är... jag ska bara få bort den här tejpbiten. Jag gissar att de kör samma koncept som förra året då, med en liten necessär. För att, ja, åh. Åh herregud vad ful. Oh my lord. Okej. Sorry, ni behöver inte tycka att den var ful. Förra året tyckte jag var mycket finare. Älskar necessären ifrån förra året. Den har jag använt, jag vet inte hur mycket. I love it. Och den här är typ... ja men du vet, det är så här lite tanttyg liksom så. Det kanske är inne nu, I don't know, I don't give a fuck. Älskar i alla fall storleken på lilla kalendern. Den är lika stor som tidigare år. Konceptet är alltså densamma. Här är det små pungar som vi ska öppna. Så låt oss hoppa in i Kaja Cosmetics adventskalender 2022. Och jag tänker inte dra ut på den mer. Om ni vill vinna den här, alla regler för att vinna den här står nere i beskrivningen. Det är väldigt, väldigt simpelt. Glöm inte också bort att prenumerera. Jag öppnar inte bara Kajas adventskalender utan också över 100 andra skönhetsadventskalendrar här på min kanal. Och det vill ni inte missa. Lucka nummer 1 i Kaja Cosmetics adventskalender 2022 är... Kaja Holiday Glam Eyeshadow Pencil. Oj. Den har smält lite längs kanten, ser ni? Det kan bara vara värme, något är ganska kallt ute nu för sig. Men det är alltså en Holiday Glam, det står ingenting mer. Eyeshadow pencil. Det här är ingenting som de har i sitt ordinarie sortiment, så det har de tagit fram bara för Holiday Glam. Men det är en varm chokladig brun, låt oss swatcha den. Oj vad krämig. De här sakerna kommer ändå göra någon typ av videotestar, någonting. Oj vad härlig konsistens. Okej, en fullstorlek eyeshadow pencil i alla fall i en varm chokladig brun. Den här pungen lägger vi där, den lägger vi där. Låt oss hitta lucka nummer, åh nej. De här är allihopa, här är tvåan men alla här är kaos. Jag ser 22 här på toppen, jag kommer ta, it's gonna be a ride. Låt oss öppna i lucka nummer 22, nej, herregud. I lucka nummer 2 så har vi fått deras Space Intense Mascara. Det är en fullstorlek, I love that for us. Jag har inte testat Space Intense men jag vet att den är väldigt populär. Jag tror att Boom Boom Lashes heter den så, är deras bästsäljare. Men den här är väldigt populär, den blir vanligtvis svart med silver på. Jag har inte testat den här överhuvudtaget faktiskt. Jag ska ändå ha de här grejerna kvar så jag får väl testa. Jag har testat det mesta från Kaja, jag har en hel spellista med Kaja Cosmetics på kanalen. Men jag har inte testat den här så jag kan inte svara på det. Men kul, två fullstorlekar hittills. Någonting säger mig att de har... liksom, tre. Tagit åt sig lite från förra året. Framförallt eran kritik liksom. I lucka nummer... det här är också någonting nytt tror jag. Wow. I lucka nummer 3 så har vi fått deras AHA Honey Face Scrub. Den tillhör Glow Series men den är också vit och är matcha julkalendern liksom. Men det ska vara en exfolierande face scrub som också har AHA i sig. Och mjukgörande almond oil. Storleken är 30 ml. Riktigt bra storlek. Men som sagt, jag är ganska säker på att det här är någonting nytt i deras sortiment. Om det inte är någonting jag nyssat eller missat. Jag har ju ändå som sagt testat majoriteten av Kajas produkter. Så jag känner inte igen det, men spännande. Face scrubs är inte min favorit, men that's fine. Här har vi något litet. Det här är små sponges tror jag. Jag kanske har jättefel. Hej, åh. Ett trio sådana här små sponges. Det här är inte heller någonting som Kaja egentligen har i sitt sortiment. Men de känns som Kajas, jag ska känna på alla. Det känns som Kajas vanliga svamp när den är torr. Det är stycke, alltså en trio med små svampar. Ändå gulligt. Jag hoppas inte det här betyder att vi inte får en Kaja vanlig svamp. För Kaja Cosmetics vanliga svamp. Är det här den? Eller? Ja, den är ren till och med. Det här är ju den röda från förra året.
Jag har bara, jag använder, alltså, ja, spelar ingen roll. Och sen så är det här originalet. Jag hoppas att vi får en kajafan, kanske en vit dock. Så that's gonna be nasty. Här är det sheetmask, kan jag säga. De är lite genomskinliga, det tycker jag är tråkigt. Nu när jag river bland de här då, så se... I botten av den här ligger en parfym. Jag ska inte gräva dit. Men jag hittade nummer 6. Men gud. Jag måste typ det. Jag måste gräva förbi den typ. För att jag ska kunna hitta... Oh my god, jag vill inte säga någonting om den. Vi kommer, 5 är vi på. Ja, lucka nummer 5. Det här är en scrunchie, tror jag. Är det? Eller? Jo, det är 2 saker dock. Ah, okej. Okay. De här pratar vi om, de här har de ju nyligen släppt. Det är såna här små hårklämmor som är creaseless. Jag har de rosa, de är jättetrevliga tycker jag. Alltså väldigt basic, jag har 100 såna där olika varianter. Jag har med Lilo Stitch som jag tycker mycket om. Men det är vita såna och sen är det också en scrunchie i det här typ teddy-tyget. Det är inte riktigt teddy-tyg på framsidan av den här. För det är typ mer, det är lite, jag vet inte, tantigt. I don't know. Men... Kul accessoarer, det här är ju absolut utfyllnadsprodukter. Men det jag har inte problem med det så länge det är användbara utfyllningsprodukter. Inga nagelfilar. Och resten av produkterna är bra. Än så länge tycker jag att det båda gott. Men jag kan bara säga att det ligger en parfym här nere. Och jag vill gräva till den. Men det är inte dags för den än, tror jag. Men jag vet inte vad jag ska göra. Gud vad rörigt det är den här. Det gillar inte alls. Konceptet var inte, funkade inte så bra för min... att öppna på YouTube. Konceptet är inte så smidigt med de här små pungarna då. I lucka nummer 6 så har vi fått 2 stycken stress reliefs facial sheet mask. Och jag har testat alla sheet maskarna ifrån Kaja Cosmetics. Och det här är faktiskt min favorit, det är den som är gjord typ. Den är vit från början också fast den har orange text på sig. Och den är alltså gjord för att lugna och återfukta huden. Jag måste säga, Kaja får 10 av 10 poäng i utförande på såna här saker som att allting är speciellt tryckt framtaget så för kalendern. För att jättemånga gör ingenting speciellt för produkterna i kalendern och jag tycker det är jättegulligt. Jag gillar också det vita faktiskt måste jag säga. Annars gillar jag att Kaja är ganska färgglatt. Men Stress Relief det är min favorit. Sheetmaskarna är bra, trevliga men ingenting speciellt. Jag tycker att det finns mycket bättre, billigare K-beauty-masker. Med det sagt, skulle jag köpa några igen så är det Stress Reliefen. Så de kommer jag absolut att behålla och testa mer i framtiden. Den där var 9, den är ju snart då. Men alltså jag kan inte släppa det faktum. Det ligger en full-size parfym i botten. Jag vill prata om det mer. Jag gissar ju att det ska vara sista luckan eller? Sorry att jag spoilar. But I can't keep myself contained. 13, 15, jo det här kommer vara ett evighetsspel. 7, var vi på 7? Ja, 7. Här är det en liten pensel. Vi har fått deras E22 som är en sån här lite konstig pensel att ha med i en kalender eller? Det är en superliten, jag älskar såna här penslar. Detaljgrejer som inne i vrån, göra cut creases under ögonen och så. Men jag tror generellt att det här inte är en typ av pensel som alla kanske älskar svin mycket. Med det sagt så tycker jag om kvaliteten på Kajas penslar, jag tycker att de är bra och så. Jag tycker också att det finns penslar som är minst lika bra i en billigare prisklass. Mina favoriter är ju typ Flair, Hiccup och så. Men alltså, jag gillar Kajas penslar, det är inget fel på dem. Och jag som redan har köpt dem i recensionssyfte använder dem mer än gärna. Så inte arg över det nu. 9 var det där då. Kan man inte släppa 8. Här är en singelögonskugga. Ja. Det här är deras Shimmer Eyeshadow i Silk. Om ni har sett den videon här på min kanal, är det någonting som jag tycker att Kaja borde jobba lite mer på, som inte alls är min grej, så är det deras ögonskuggsformula. Singelögonskuggorna är inte för mig. Jag har allihopa, jag köpte dem återigen i recensionssyfte. Nej, så singelskuggorna är definitivt inte för mig, men jag vet att de är väldigt omtyckta så jag ska inte gnälla för mycket. Det var ändå, ja. 9 då, där har vi också något annat. Nu ska vi se här. Ja, okej. Alltså lite tråkigt, ärligt talat. Det finns betydligt värre, men det här är som en liten necessär som du kan ha typ i din väska och så. Alltså, I don't care. Jag kan köpa sånt där plotter överallt, så jag ska inte så. Inte favoritgrej, återigen, måste jag säga. Lite utfyllande tills, men vi har också några fullstorlekar. I don't know.
We'll see, we'll see. Jag ger en liten chans till innan jag är negativ alltså. Lucka nummer 10, den ligger här nu. I lucka nummer 10 så har vi Waterproof Mascara. Den har jag testat. Om det är samma, det står bara här att den heter Waterproof Mascara. Jag har testat en vattenmascara ifrån Kaja. Jag öppnar väl den här också då. Den här kommer jag ändå att behålla som sagt. Åh gud, jag minns inte hur den såg ut. Men jag gillade den helt okej bra tror jag. Jag minns faktiskt inte. Det är ganska länge sedan de släppte den vattenfasta mascaran. Eller den lilla kollektionen. Men fullstorlek mascara är alltid en rolig grej att få. För de flesta av oss som håller på med smink och skönhet så använder ganska mycket mascara och så liksom. Så that's fine. 12 är här. Då behöver vi inte lägga den så långt bort. 13 också. I did it for love. Åh. 24, 11. Var det det? Var det det vi skulle ha? Åh jävlar. Här är mer. Oj, oj, oj. Aj, aj, jag vill ju vara positiv. Men här har vi två stycken. Åh jävlar vad de kändes skönt dock. Det är två stycken såna här alltså pads. Som du kan använda för att ta bort smink. Okej, jag ville vara. Eller ville och ville. Jag höll precis på att säga, gud vad tråkigt. Men de här känns fan skitbra. Jag har smink på mig, jag vill. Okej, jag måste testa de här dirr. Jag vill säga det att nu är vi på 4 utfyllnadsluckor. Som inte kan kosta speciellt mycket för Kaja att ta fram. Med det sagt. Jag är taggad på alla de sakerna förutom. Lilla tofsen, alltså I don't care, den irriterar mig inte. Och necessären, men jag vet inte, okej, okay. I don't know man. Lucka nummer 12, det här kommer bli en pick of the draw. Sen har vi fått en till sån här eyeshadow pencil i Sparkly Nights. Ni kommer ihåg ungefär hur den där brudas ut, det är ju lite kvar där. Åh, oh, kolla den, alltså de är jättekrämiga. Alltså verkligen så krämiga. De här ska jag definitivt testa. Ska vi, jag tänker att nu här någonting jättesnart. Så gör jag en TikTok slash Instagram på de här grejerna. Med full spoiler givetvis för dem så att ni kan titta på den utan att spoila för alla människor. Men jaha, okej. Okay. Inte arg över det alls. Jag gillar krämskuggor. Det är en typ av produkt som jag önskar att fler människor skulle tycka om också. Lucka nummer 13. Vad är det då? Åh, oh, vi har fått en fullständig hudvårdsprodukt där. Det här är en stor skillnad mot Kajas kalender förra året. Nu när Kaja har så mycket hudvård i sitt sortiment. Det här är deras Awakening Eye Cream fullstorlek, 15 ml. Har ni sett min Kaja Cosmetics hudvårdsrecension? Jag har gjort två delar, alltså en där jag testar, pratar om allting från hela hudvårdsserien. Sen testar jag dem exklusivt i 6, 7, 8, 9 veckor. Jag kommer inte ihåg vad den slutade på. Det är lite annorlunda ibland. Jag slutar när jag känner att jag har en full recension på alla produkter. Även över tid då. Och jag tycker att den här är bra. Jag älskade inte Kajas första hudvårdssläpp. Jag tycker serumen var bra. Jag tycker oljorna var bra. Jag har gillat de här senaste typ natt bedtime collection och så. Men den här första med rengöringarna, micellärvattnet, bla bla bla. Nej, I don't care for that. Men ögonkrämen är faktiskt helt ok. Så jag är inte så sur över det. Vad var det här då? Var det 14? Nej, det var 13. Då ska vi ha 14 nu. 18. Jag gillar inte att de är lite genomskinliga. Jag som kan Kajas sortiment ganska bra. Förstår ju direkt vad som är i alla. För de är ju lite genomskinliga. Och det är synd, de har ju ändå säkerligen lagt ner en hel del pengar på de här påsarna och det. Så gör de lite tjockare till nästa år, bubbisar. Det här är Skinny Boost. Det är de rosa som egentligen är... eller det är de förpackningarna som egentligen är rosa. Det är alltså de sheetmaskarna, två stycken. Jag gillar också att det är två, många kalendrar har bara en i varje. Och det är väldigt värt tycker jag. Men det är två stycken, deras normala. Jag gillade den helt ok, ingenting speciellt återigen. Men definitivt glada och har dem. Så I like that. Den har vitamin E, hyaluronic acid, avokadoextrakt. Super nice, uppskattar verkligen att det är två stycken som sagt sheetmasks i varje. Nu har jag tappat bort mig igen, 14. Var det där? 16 har vi här, 15. Här har vi en till pensel. Här är en bättre pensel. Det här är en liten blending brush som passar perfekt på ögat eller under ögat. Det är E23. Jag kan inte riktigt alla namnen på mina Kaja-penslar, så mycket använder jag dem inte.
Men jag har i stort sett alla som de någonsin har gjort. De här silvriga har de ju släppt en kollektion för. Men jag tror att de här också kan vara speciella skaft för adventskalendern. Men en liten ögonskuggspensel i alla fall. 19, nej nej, 16. Här har vi en till singelskugga, tråkigt. Deras matte eyeshadow i tan. I don't care. Jag har redan sagt vad jag tycker om de här singelskuggorna. Ja, jag är negativ, det får bara vara så. Jag kan inte sugarcoat it, my friends. Jag gillar inte Kajas ögonskuggor, har aldrig gjort. Det finns inte en recension där jag pratar om det. Jag tycker att det går att göra väldigt, väldigt mjuka, försiktiga, fina sminkningar. Och även om jag är relativt neutral idag så är inte jag en speciellt neutral person. Och därför så är de helt enkelt inte för mig. 17. I 17 så har vi next level. Alltså jag tror att vi fick så här mycket mascara förra året också. Men då var de inte i fullstorlek. De här är i fullstorlek. Alla tre mascarorna vi har fått är i fullstorlek. Och det här är alltså next level. Är det den som är silvrig med rosa text eller? Jag kommer ju känna igen den här. Nej, det är det inte, tror jag. Jag har ju deras senaste i alla fall, eller om det är typ den senaste, som är silvrig med rosa text på. Den älskar jag. Den tycker jag är jättetrevlig. Men jag har inte testat så många utav de andra. I did it for love. Sorry, jag kan inte sjunga. Jag har bara den jävla TikTok-låten på hjärnan. Nu är det nummer 18, och där är det en liten, liten puderpuff. Och för det första så hatar jag att den är vit. Den hade inte behövt att vara vit. Den här kommer se så jävla nasty ut direkt alltså. Däremot så älskar jag triangeln, vi har pratat om det. Jag har öppnat en annan adventskalender idag som kommer på kanalen, nämligen LO Cosmetics. Och de har en triangelpuff som jag älskar. Den här känns väldigt mer liknande, men den är inte bred nog i botten. Jag hade gärna sett den lite bredare. Hatar att den är vit, annars jättenice. Älskar puderpuffar, jag tycker att det är det bästa sättet att applicera puder på. Oavsett hur mycket eller lite puder du vill ha. I'm just saying. 19, vi börjar närma oss något typ av slut på lilla 19. Här är något litet. Vi har fått ett Icy Glaze Lip Gloss. Icy Glaze, är det det som har släppts med den här nya tyska, alltså den collaben? Det är flera veckor sedan förut som jag beställde den och den har inte kommit än. Så jag vet inte vad de har gjort utav den beställningen. Den beställde jag på första förköpsdagen och den har fortfarande inte landat. Men var det inte en produkt som hette Icy Glaze Lip Gloss i den kollektionen? Med andra ett lite plumpande läppglans. Jag har för mig att den var i skruvgrej, men jag tänker att de kanske har gjort den till en liten tub för julkalendern. Det är 5 ml, I don't know, do tell me. Kul ändå med ett gloss. Jag hade hoppats på kanske en läppolja och så jag är nöjd. Nu ser man ju för övrigt fullsens så här i botten. Jag ska titta på det här sist. 20 är vi på. Vi har alltså 1, 2, 3, 4 luckor kvar och parfymen i botten. Här har vi någonting som vi aldrig har sett innan. Nej, det är en spegel. Jag trodde att det skulle vara typ en palett eller något annat. Hata speglar. Det här är, speglar är nästan lika dåligt eller lika tråkigt att få en kalender som en nagelfil. Med det sagt så var ju den här jävla check. Det var faktiskt ganska bra storlek och ganska bra tyngd och så i den, men nej, fuck no, hatar. Sorry. 21. En till singelskugga. I don't know. Där har vi fått Date Night. Jag måste säga att någonting som de har lyckats bra med då, tre stycken är inte katastrof, det är bara det att jag tycker att det är tråkigt för att jag inte tycker om de här så mycket. Men, det är... De passar väldigt bra ihop. De har valt tre stycken fina, varma, bruna nyanser. Som jag tror att väldigt många skulle tycka om. I just don't like them. Hej då, nej! Ögonkrämen. Oh no! So exciting! Men alltså, jag fattar inte varför det ligger en fucking sensor i botten. 22! I lucka nummer 22 så är det en Radiance Peel Face Mask, också ifrån Glow Series. Och det är glycerin och AHA. Alltså, nu ska jag vara skittråkig ändå. Jag försöker tänka ett att det är mycket barn som köper den här. Och barn kanske inte ska hålla på super mycket med syror. Min första grej. Grej två är, vi har inte fått jättemycket olika hudvårdsprodukter. Och två stycken är exfolierande någonting. Tråkigt eller? Det här är i och för sig en mask, det andra är en skrubb, men ändå kunde vi inte ha fått typ en nattmask eller, alltså kalendern är inte slut än, men ni fattar, jag tycker ändå att det är ganska
tråkigt. Gud vad jag känner att jag ursäktar mig i den här videon. Det här är tråkigt, I don't give a fuck. Tyck vad ni vill då, men uppför det lite finare än förra året bara. Så slipper folk bli så himla ledsna. Lucka nummer 23. Två stycken till sheetmask. Det är Golden Secret Glow Series. Vitamin C och niacinamid. Nice. Silvriga den här gången, de andra var vita. I like that for us, alltså jag gillar verkligen sheetmasker. Och som sagt, jag gillar verkligen att det är två stycken. Det här är alltså då med vitamin C och niacinamid. Very nice. Alltså som sagt, här ligger det liksom en senso i botten. Men vi ska öppna 24 först innan vi pratar senso. Där har vi fått glow up serumet. Det här var ju, det är fullstorlek, skitkul, 30 mil. Glow-serumet, eller glow-up-serumet var väl det som var mest omtyckt tror jag i serumsläppet som Kaja gjorde. Alltså när de släppte ju massa olika serum och jag är ganska säker på att glow-up blev favoriten. Och jag gillar glow-upen mycket mer än till exempel Dewy. Dewy kunde pilla lite så på mig. En av de bättre, men ingen dunderfavorit återigen. Men jag tror helt enkelt inte att Kajas hudvård är gjord för mig riktigt. Men kul ändå, verkligen en produkt som jag tror att många skulle tycka om då. Vitamin E och vitamin C. Och i botten här bara, utan no information, ingen lapp, ingenting, så ligger det en Kaja Cosmetics senso. Och är det här en fullstorlek? Det här är alltså en av Kajas parfymer. Jag har alla Kajas parfymer. Jag har recenserat alla Kajas parfymer på min kanal. Sen så är ju då den som jag tycker minst om. Men det är inte för att det är en dålig doft. Jag har haft kompisar här hemma. Jag har haft kompisar här hemma som bara, oh my god, det är den godaste jag doftat på. Det var bara inte min typ av doft. Jag gillar ju som sagt att lite så här sexigare, vaniljigare så. Och det här är en fullstorlek. Otroligt omtyckt parfym. Jag kan inte fatta att vi får en fullstorlek på i botten sådär på ingenting. Och det är ju här då som Kaja Cosmetics flörtar in sig hos oss då efter förra årets, ja, med tanke på att de drog tillbaks dem, eller så man alla fick lämna tillbaks dem, returnera dem, så skulle jag vilja kalla förra årets adventskalender från Kaja Cosmetics lite av en katastrof. Och jag tror att det här är deras personliga åsikt eller ursäkt från oss, eller till oss från Kaja. Är det en bra kalender? Ja. Har de lärt sig något? Absolut. Är det fortfarande inte en av mina favoriter? Nej, vet ni vad? Det är inte det. Däremot så tycker jag att älskar du Kaja, älskar du Bianca, älskar du name it, you name it och vill stötta det här märket, då gör du det. Det är en bra kalender. Den här kommer ingen bli ledsen över att få. Det är bra mycket fullstorlekar. Vi har alltså mycket mer fullstorlekar än de flesta kalendrar som har, vad ska man säga, bara sitt eget märke i kalendern. Bara det faktum att vi har tre fullstorlekar på mascara, fullstorleken parfym, fullstorleken på ett serum. Vi har de här två ögonsticksen, eller vad man ska säga, eyeshadowsticksen som ser ljuvliga ut. Jag gillar också att de inte är elaka mot oss på något vis. Sheetmaskarna är i två pack i de luckorna som sheetmaskarna är. Utfyllningsprodukterna är faktiskt produkter som du faktiskt kommer använda. Det enda som jag blir putt på när det kommer till dem är lilla necessären och spegeln. Allt annat tycker jag är nice. You did this. Mycket bra. Jag tycker att det här är en fin krishantering från Kaja Cosmetics. Och absolut, har ni köpt den? Ni kommer bli nöjda. Ska ni köpa den så gör det. Jag har tyvärr inga reklamlänkar till Kaja, så jag lägger ingen här nedanför. Men den finns ju på Kaja Cosmetics hemsida. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att tävla mot den här. Nu är jag glad att jag köpte två stycken, så att en av er får chansen att vinna den här nedanför. Stor chans också att jag beställer hem en till och tävlar ut på min Instagram lite senare i höst, om det är så att ni verkligen tycker om den här lilla kalendern. Så tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera. Och sen så syns vi igen i min nästa video.